yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy soldier incoming. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Men min cykel är heller ingen träningscykel. Den är ganska tung cykel. Jo, men det var ju så mycket motor. Jo, men jag hade bara på ettan. Ja. Be advised, gas is pressing. Jag är väl trasigare än dig. Ja, vad säger du? This is here, save it for me. Jamma. Men Poppe, du håller på att cykla förut. Du har en sån här proffscykel för 23 000, eller? Eller ja, den kostar väl det. På rena farsan köpte den, men... Jag har ju två. Först har jag min fulldämpade skott för mountainbike, och sen har jag min asfaltcykel. Ja, men då har det gått överkurs när man börjar hålla på med sådär. Då är man på cykelbyxestadier, Poppe. Ja, jo, men du måste ha cykelbyxor, annars går det inte. Man kan inte ha cykelbyxor! Jo, det är skitsex. Ida älskar när jag har dem på mig. Jag brukar gå runt med dem hemma. Nej, det går ju att cykla utan, men du får ju så jävla ont i arslan annars. Varför? För att den sadeln jag har är så pass hård så att du inte ska hålla på, så att du ska sitta stumt på den. Men är det inte bättre då att köpa en mjuk sadel istället för att köpa ett par byxor med stjärtinlägg? Det är skitsexigt. Och sen har man så här skor med låsklackar i, som man går så här. Låt som man kommer högklackat, den värsta bongorumpan. Nej, men vad fan skulle han dit och göra då? Yes, han gled ner. Jag börjar här uppe. Han är under mig någonstans. Nej, men din lilla jävel. Vad fan, jag flög hit. Du kan vara en liten jävel. Oh! Inga konstigheter, så. Vart är han? Är han inne i ett fönster, eller? Ja, han var där. Där. Downa. Vet Matte, jag hoppar in och tar honom. Bakom dig. Vart fan är han? Då har han hoppat ut genom fönstret. Han var här. Så. Här var han. Ja. Han, ja, han dog, så att he's gone. Han alltså, hoppade ut genom fönstret. Objective is to eliminate the bounty target. Vart är hans poler? Oh shit. Någonstans de sniperar på mig så in i helvete. Ja, men det är de som skjuter, Matte, som jag sköt på förut. Jo, men vart är de? Jag vet inte var de är. Jag skulle tippa på pippan. Jag markade ju dem. Moving. Ooh, Johnny boy.